Ja, då är vi här och ska träffa Emma Aischer, Sundsvalls slalomklubb stolthet. Hej Emma, hur mår du? Hej, jag mår bra. Härligt. 17 år idag och går andra, nej inte idag, du fyller snart. Andra säsongen eller terminen på året på Järpens skidgymnasium. Vi ska prata lite Emma om vad som händer framöver. Sundsvalls slalomklubb har ju varit varmt åt hjärta i många år. Mm-hmm. Sen du var liten, eller hur? Stämmer det? Kommer du ihåg själv när du var här första gången du åkte? Nej. Gjorde du inte? Jag var för liten. Mm. Minns vi i alla fall, så det var kul. Nu ska jag fylla 17 år och har alltså gått två år på, eller det har gått ett år på skidgymnasium med hjälpen. Men det kommer hända saker nu då. Vad är det du håller i handen? Ja, en svensk kvart och en tysk kvart. Oj! Berätta, vad kommer hända framöver här, Emma? Ja, jag kommer byta till Tyskland och träna i deras Det blir väl här i Sverige, om man säger så. Tyska landslag alltså? Ja. Oj, kul var det. Vad, hur kan det komma sig då? Att du bara kan göra sånt byte? Ja, jag är ju halvtysk så att det har alltid varit en... Emma Aischer, ja, precis. Pappa är tysk och mamma är svensk. Och du har alltså haft medborgarskap i både Tyskland och Sverige under all tid av det här. Mm. Just det. Och vad tycker du om det här nu då? Jag tycker det är kul. Ja. Det är spännande. Vilken möjlighet, ja, att bli landslagsåkare för Tyskland. Mm. Vad tror du kommer öka dina chanser att bli bättre skidåkare? Eller vad kommer hända framöver då? Ja, jag tror det finns... Alltså, Tyskland är närmare till Alperna och bättre skidåkning. Så jag tror det kommer bli bra. Jag menar att det är lite bättre skidåkning där nere än den här fina backen? Ja. Tror du det? Lite. Lite kanske. Ja. Men du har ju bott i Alperna i 3 år tidigare. Mm. När var det? Och vad gjorde du vart då? I Schweiz, Engelberg, när jag var 7-10 kanske. 7-10 år? Mm. Ja. Och redan då var du ju duktig skidåkare och hade lärt dig mycket i den här backen, minns jag. Mm. Mm. Vad var skillnaden mellan att vara där nere och träna och här då? Var det tränare som var bättre eller sämre, eller var det bara backarna som var bättre? Backarna var ju längre. Mm. Jag tyckte de var bättre. Mm. Och så tränarna tyckte jag också var väldigt bra där. Mm. Det tycker jag Sundsvall också har. Mm, kul. Mm. Så att det största skillnaden var längre backa då. Ja. Det tog längre tid att åka ner. Här tar det ungefär 35-40 sekunder. Mm. Mm. Men vad kommer hända nu då framöver? Du är i Sundsvall just nu och går fortfarande skolan på distans. Mm. Men du har bytt skola har jag hört. Jo. Och vart går du skolan nu då? Jag går skola i Tyskland, i Berchtesgaden. Oj, som ligger vart då? Längst ner, söderut, ut. Typ. Närmast Alperna med andra ord. Ja. Just det. Och vad går du för typ av skola där? Jag går gymnasiet där. Mm. Det är lite annorlunda men typ samma. Mm. Just det. Och träningsmässigt då? Vad händer där? Jag på torsdag åker jag till Finland och där och tränar i 3 veckor. Sen åker vi till Tyskland igen. Men det beror på lite hur det blir med corona och sånt. Precis. Just det. Men vad kommer du sakna mest av Sverige då? Och framförallt Sundsvall? Ja, alla kompisar och dig. Åh, får inte jag se också? Ja. Men är det en stor omställning för dig? Eller känns det som har gjort det här förut? Alltså, det är ju ändå ganska stor omställning, men det är inte något som, alltså det spelar ingen roll egentligen. Mm, just det. Du pratade med mig innan här och då sa att du var väldigt taggad på att komma igång och lite svårt, hur ska vi kompisar, ska vi heja på det eller ska vi liksom inte heja på det nu när du ställer för Tyskland? Mm, jag hoppas att jag hejar på mig. Det är klart vi har det hemma och det är klart att det... Anna Sven Larsson och de här kanske håller lite på mer i världscupen, men sen kommer du, det lovar vi. Framförallt så hoppas jag att det går bra för dig och att du tycker det är kul att träna och att du får se det i tv framöver. Mm, tack. Det är väl målsättningen hoppas jag. Ja, det är. Ja. Ska vi säga någonting sista till alla sundsvallare och vänner här i Sundsvall slalomklubb? Vad har vi att säga om framöver här då? Mm. Lycka till i vinter och alla år framöver. Mm, det tycker vi. Och så sista ordet. Välkommen. Jajamän, välkommen till Tyskland och titta på Emma. Och Emma, vi hoppas verkligen kommer gå bra för dig och att du ändå kommer tillbaka hit någon gång och
åka skidor. Du bor kvar i Sverige ett tag till. Ja, mamma och pappa bor ju kvar. Så ja. Jag kommer ju vara hemma någon gång. Härligt. Tack Emma för en bra och duktig karriär inom det ungdomliga. Nu går vi snart in i en seniorkarriär snart. Ja, tack. Bra. Hörs vi då. Hej.